Åh, oh, där vill jag inte ha i höftet. Nej, jag blev överkörd. Men... Och så var det du som körde på honom. Bit som flög utan bara fan över dig. Ni kan inte. Så han fixade. Nej, jag droppar av 60 jag hade. Nej, ju. Den var snärtig. Nej, gud. Men det var inte Majo som stängde det. Nähä. What the hell? De skjuter varann. Han var ensam. Han bara ramlade in, som att öppna ett jävla kylskåp med lik i. Jag har ett red dot. Jag höll på att säga, jag har blåtand som ni kan få sätta på. Aj. Nej! Nej! Jag stannar! Det kunde bli ett jävligt stort misstag där. Min gamla. Han slänger en rat här. Eller tjur. Gud. Den, den här jävla skianan. Förlåt. Men det är ju visst vi får ta en för den här man ska göra så. Jag tror vi ska göra så. Nej, vi... Ja, jag blir downad. Du sköt mig. Maju slog honom i höften. Fan, eller? Om jag hade kravåren sen så var nära musknappen. Men jag tror vi lämnar er då nära, så det... Ja, precis. Kommer en bil nu. Jag är inte här nu. Åh, vad fan tog det jag? Försöka ta ett kustställe hade ju varit bra. Kanske så ut och satt oss här. Ja! Oh, lol! Holy fuck, nu är vi synkade alltså. Det här var... Vad fan gör du där? Jävla motorcykeljäv. Man laddar in i miljön. Ja. Jag får den där. Oj. Det är folk här, det är folk här. Följ dem, följ dem. Okej. Åh nej! Det är folk som står och sitter upp och tog. Kom hit till mig. Det är jag. Bara... Hoppa i då, hoppa i, hoppa i då. Det är då. Ja men... Hoppa i. Cirkel kom ju. Nej. Ja, det var han. Jag lockade han. Fick du den eller? Ja. Nej, inte han. Nice. Jag var osäker på om det var en person eller om det inte var någon. Jag ville skjuta silen. Sen är det rätt folk säljer tjänster för mig, jag vet inte om det är för mycket typ eller... Du får inte sälja för grund, eller? Ja, vad i helvete är det som händer? Jag har en bro här, i min värld. Va? Ja, spelar du inte för spel? Och ett fyrtorn. Grafisk bug deluxe. Jag tänkte, varför har de byggt den här bron? Det är vi verkligen på samma server.
dra åt. Det var den större jag har sett, du. Kan du? Skjuter du? Nej. Nej! Friendly fire, kuken. Nej, jag sköt i att dig. Åh, där du. Hjälp mig. Nej! What the fuck? Men jag är inte död. Fuck, jag är inte på... Alltså, herrjöte. Buskbingo, eller? Woho! Buskbingo! Bort bakom oss. Kände. Kasta in något. Jävel. Det var rätt fräckt.